Margita Pettersson är en judisk flykting som flydde från koncentrationslägret i Tyskland under andra världskriget. Och hon berättade i en intervju hur hemska saker hon var med om när hon var i koncentrationslägret. När kriget tog slut hamnade hon i Sverige och så småningom så hamnade hon här i Värnamo där hon träffade sin livskärlek och bosatte sig. Varför jag tycker den här personen är viktig är för att jag tycker att man inte får glömma hur personerna har haft det, de som var med i andra världskriget och hur hemskt de hade det i koncentrationslägren. Och vill du veta mer om Margita Pettersson så tycker jag att du borde spela Kampen i tiden.